Det verkar som det värsta av krisen är över nu. Sverige har ju klarat sig väldigt bra jämfört med många andra europeiska länder. Och det är ju framförallt de starka offentliga finanserna som vi har mycket att tacka för. Nacka kommer ju ha ett väldigt bra resultat 2010. Men de närmaste åren kommer ju bli tuffare. Och det har ju att göra med då att statens krissatsningar kommer att upphöra. Samtidigt som vi har stora investeringar framför oss. Och de här investeringarna hänger ju samman med att Nacka växer kraftigt och vi måste bygga skolor och förskolor. Men sen har vi också några enskilt stora projekt. Till exempel så ska vi bygga en ny storbro till Kvarnholmen. Men man kan sammantaget säga att Nackas utgångsläge är ju mycket bra. Då tack vare att vi växer och vi har en dokumenterad bra verksamhet och skattesatsen är låg. Så jag ser ju inte framför mig att det blir några nedskärningar det närmaste året.